Hej, idag så har jag en haul-video och detta är på mest random things och ja, vi kör igång med haulen direkt. För några dagar sedan så var jag med min lilla syster och hade lite kvalitetstid med henne och då passade vi på att kolla lite i butiker och liksom strosa runt och bara ha det mysigt. Och när vi var iväg så hittade jag en hel del grejer. Bland annat var vi inne på Teknikmagasinet och då hittade jag en sån här Universal Car Holder. Där jag kan ha min mobil fastspänd, eller man ska säga, på glasrutan. Alltså att det är en sån hållare. Jag lyssnar mycket på musik ifrån min mobil och det blir mycket lättare om jag har den alltså framför mig, så att jag kan liksom byta spår eller så om det skulle vara. Istället för att ha den i knät, för den ramlar ner och ja, liksom massa sånt där. Så jag tyckte den var jättebra och den kostade 160 kronor. Och hela anledningen till att vi gick in på Teknikmagasinet var för att vi skulle köpa den här. Och detta är Beanboozled. Jag och min lilla syster kommer göra den här videon, Beanboozled-video, när hon är tillbaka nästa gång. Så att ja, det var därför vi köpte den och den kostar 50 kronor på Teknikmagasinet. En annan grej som jag köpte när vi var iväg där är rakhyvel och rakblad. Och jag köpte den här som är ett reseformat, eller vad man ska säga, med en sån här liten behållare som man kan stoppa ner den i. Och jag köpte även rakblad. Jag vet inte om de här hör till, men man kan ju ha vilka som helst på Gillette Venus rakhyvlar. Och jag vet inte om jag har berättat detta för er innan, men jag är utomlands just nu i den här stunden som du tittar på det här. Och det blev en ganska, alltså det blev en sista minuten resa, väldigt hastigt och spontant. Så ja, det är egentligen därför som jag har köpt det här, så att jag kan ta med mig. Så den här kostade 149 på Clas Ohlson och den här kostade 169 på Clas Ohlson och du får 4 stycken rakblad i den här. Och den sista butiken jag handlade någonting i när jag var och handlade med min lilla syster var inne på H&M och då har jag köpt en sån här Real Techniques Miracle Sponge, eller vad den heter, Complexion Sponge. Jag har slängt paketet eftersom att jag redan egentligen filmat den här videon och den blev inget bra. Så därför så har jag inget paket och vet inte exakt vad den heter. Men jag tror att den heter Complexion, Miracle Complexion, eller jag vet inte riktigt. Men det är den här från Real Techniques och jag har en beauty blender sen innan och den är typ helt nergojsad i produkt, så att jag behövde en ny och därför köpte jag den här Real Techniques för jag vill testa den. Och den kostade då 89 kronor på H&M. Och sen köpte jag även en sån här dip nagel remover, man ska säga, från H&Ms egna märke. Och den här är acetonfri, så det är kanske något positivt. Men ja, den kostade 40 kronor. Och sen köpte jag även en Maybelline No Baby Skin Instant Pore Eraser. Jag har inte så jättestora porer, men jag tycker alltid att det är kul att testa lite olika grejer. Och jag behöver en primer, så att jag vill gärna testa den här. Och ja, jag köpte den från H&M i alla fall. Och den här kostar 99 kronor. Så att, jep. Det sista jag köpte på H&M är ett nagellack från Essie och detta är en typ mjölkrosa-vit färg. Och den här heter Ballet Slippers och är väldigt, väldigt fin. Jag har sett den på naglarna på en annan YouTuber, jag minns inte vem nu, men den såg i alla fall sjukt snygg ut på henne. Så att, ja, jag vill också ha den. Och just nu kostar Essie nagellack 99 kronor på H&M, så att jag passade på att köpa det här eftersom att jag har velat ha det rätt länge. Och just det, jag kom på en annan sak som jag köpte under den här rundan. Och det var inne på systrarna Grene. Och då köpte jag... Det här är ett snabel-A. Och ja, alltså det är som en
prydnad bara. Och den här kostade 39 kronor, men eftersom att detta var det sista exemplaret och som också var visningsexemplar, så är det lite hack och sånt i själva i den här. Så att jag fick den för lite billigare pris. Jag fick den för typ 32 kronor tror jag det var. Så att jag köpte den och den står jättefint på mitt skrivbord just nu. Så att det är jag glad över. Och det var allting jag köpte då när jag var iväg med Sasha. En annan grej jag fick här av min mamma som jag inte har priset på är från Rituals. Och det är en sån här doftspridare. Och detta är i doften Under a Fig Tree. Och alltså luktar gott, fräscht och ja, fikon ska det tydligen lukta. Och copaiba. Jag vet inte vad det är, men i alla fall jättegott. Och än så länge så har det inte börjat sprida sig, men jag tror att det är på sin väg till det. En annan grej som jag har nämnt i tidigare videon är att jag har beställt två stycken hårprodukter från Kevin Murphy. Och de har kommit nu på posten. Först och främst så är de i såna här små miniförpackningar. Jättesöta, men jag fick ett råd utav en frisör att testa de här schamporna för mitt hår. Jag har alltså fet hårbotten och torra toppar. Och hon gav mig det här rådet, men de här flaskorna i full size liksom kostar typ 250 kronor styck. Och anledningen till att de är så dyra ska vara, enligt hon som jobbade där, då ska vara för att de är organiska eller något sånt där, om jag minns rätt. Så jag vill gärna testa dem. Och därför så beställde jag på ett företag som heter Ginos.se tror jag. För de hade sån här mini-size. Alltså så här typ provstorlekar. Så man kan faktiskt testa de här och se ifall de faktiskt hjälper. Istället för att slösa 250 kronor och sen så är det ett balsam och shampoo som kanske inte gör någon nytta. Så därför så tänkte jag att jag skulle testa de här för att se om det faktiskt gör någon skillnad i mitt hår. Och de här kostade 55 kronor styck. Och jag kan länka till ginus.se i min beskrivning. Så att ni kan klicka vidare där om ni också är nyfikna på att titta på det här märket Kevin Murphy och just de här provstorlekarna. Och det finns inte bara de här två, utan det finns fler. Jag har tagit Balancing Wash som shampoo och sen så har jag tagit Hydrate Me Rinse som ett balsam. Så att ja. Och sen så har jag och min mamma varit på typ en reopening utav en affär här i Malmö som heter XXX Lutz. De har byggt om sitt varuhus liksom, så att vi var där och tittade lite, för de hade väldigt mycket roliga kampanjer för medlemmar och icke-medlemmar. Och vi passade på att gå dit och titta lite. Och där fick jag med mig fyra stycken saker. Den första är en sån här plastblommor, och detta är ett par tulpaner, två stycken små buketter. Och de här är så sjukt snygga för att de ser liksom så äkta ut. Jag är helt såld på dem, de ser verkligen helt äkta ut, så att jag är jätteglad. Jag tog en rosa och en vit och de kostade 79 kronor styck, så att yes. Sen köpte jag även en sån här vattenhållare eller behållare liksom, där man också kunde lägga i frukt. Det är liksom en behållare här i flaskan där man kan lägga i en färsk frukt och sen så smaksätter det vattnet runt om. Och ja, jag älskar vatten. Jag dricker vatten hela tiden. Jag dricker typ nästan aldrig någonting annat. Och det är kul att kunna spice upp smakerna lite och sånt där. Så därför tänkte att det skulle vara kul att köpa en sån här. Så jag gjorde det helt enkelt. Och den här kostar 79 kronor. Sen köpte jag även en liten lykta. Och den ser ut så här. Och jag älskar geometriska figurer och saker. Jag bara liksom tycker det är så fint och blir så enkelt men så stilrent. Det här är liksom en liten lykta. Och den här kostade 96 kronor på XXX Lutz.
Och den här är jag jätteglad över. Jag har bara ingen aning om att jag ska ställa den. Men ja, det är ett senare problem. Sist på XXX Lutz, jobbigt namn att säga, så köpte jag en sjukt cool sak. Och om ni ser i spegeln så står den här. Och det är en kamera. Alltså det är ingen riktig kamera, men det är liksom utav plåt och metall och liksom, ja, allt möjligt här. Och jag bara tycker det är så sjukt snyggt hur de har fått fram det till att se ut som en kamera. Alltså så här gammal filmkamera, old school. Jag är helt totalt förälskad i den här. Och ja, den här kostade 299. Så att den var ganska saftig i priset. Men vi fick också, mamma köpte en sån här stor orkidé som också var fake, kostade typ 600 kronor. Men eftersom att då vi var medlemmar och sånt där så fick vi lite rabatt. Eller vi fick ganska mycket rabatt på den. Och på grund av att vi då hade liksom fler produkter som vi hade köpt också. Så att ja, det blev liksom ganska bra pris för alltihop till slut ändå. Så att ja, och den är jag jätte glad över. Och har sin lilla plats ute i vardagsrummet. Sist men absolut inte minst så har jag även köpt en bok då som jag har med mig på den här resan som jag är på just nu. Och detta är 50 nyanser av mörker. Och jag tror att detta är den andra boken. Jag hoppas det i alla fall. Jag har inte riktigt listat ut den. Men jo, det är den andra boken. Jag har läst den första boken och ja, jag ville läsa den andra helt enkelt och jag behöver någonting att läsa när jag är iväg. Jag har även en annan bok som jag har lånat från biblioteket, men ja, tänkte att man kan växla mellan de här två om det skulle vara att man blir trött på böckerna. Och det var allting för min haul. Det gick snabbt. Men ja, det var allting för min haul den här gången och jag hoppas att ni tyckte det var en rolig video att kolla på. Ni får ha fortsatt trevlig dag och vi ses på måndag igen. Hej då!